En persons bil. En vit bil. Okej, ge mig ett bit, ge mig ett bit, ge mig, någon ge mig ett bit. Stencil. Nej men ge mig ett bit, någon. Och detta kan du förlysa, men scenen kan lysa. Försök inte tuta, ställ den i din ruta. En poäng. Nej!